kul att komma med lite sådana tivoli grejer och se olika. De är redan här flera stycken nu och så. Det är roligt. Oj. Coola lampor grejer. Det är bara måndag ändå så att klockan är väl nu då 17:48:31. Så att det är 50 idag, 5 augusti. Jag har spelat lite grann och sådär upp. Jag har spelat 2 framtiden. Så att det är på måndag sådär. Så det har gått bra. En bit för Västingbon här då. Jag ska ta en liten paus här då. Brukar åka den här vägen också så att det... Hårholmsvägen här väl blir det låst. Där ska vi tiva lite för oss ändå. Ja, det blir rätt mycket folk sen då på fredag och lördag. Speciellt då.